Nu är det dags för vinskola här med Maja. Det är en vinresa tror jag bestämt. Och den går till Sydafrika. Ja, men härligt va? Det regnar ju idag så att det känns väl lagom att ja, åka till det, Sydafrika. Ja. Berätta, vad har vi framför oss? Ja, vi har åkt till Sydafrika. Och Sydafrika hör ju till ett av länderna som kallas Nya världen. Man brukar dela upp vinvärlden i två delar. Det gamla världen, vilket framförallt är Europa. Här har vi gjort vin i kanske flera tusen år. Medan Nya världen har vi gjort vin i bara några hundra år. Och därför anses det som och Nya världen. Det är inte bara Frankrike som är den gamla, utan det är även Italien och Spanien och så vidare. Exakt. Ja. Så egentligen, och faktiskt Ungern är också gamla världen. Och Portugal och liknande. Mm. Så de har gjort vin väldigt, väldigt länge. Medan då, i Sydafrika har vi gjort vin i ungefär 350 år. Vilket också är länge, men inte lika länge. Finns det prestige här emellan? Om man träffar riktigt vinkunniga människor så är det liksom ändå gamla världen när allting kommer omkring. Ja, det brukar ju det. Man brukar kalla dem frankofiler. Ja, ja och det, så är det ju. Och jag tycker att jag kan förstå tanken. De är ju jätteduktiga, de har gjort vin jättelänge. Men Nya världen har ju blivit väldigt poppis. Tittar man på typ alltså 1975 på Systembolaget så hade vi i princip bara Argentina på bolaget som fanns från Nya världen. Det fanns ingenting annat. Vi visste inte ens vad det var. Det var inte ens ett begrepp. Och idag så köper vi lika mycket Nya världen som gamla världen om man tittar på bolagets siffror. Så att jag menar, det har ju blivit jättepoppis och det är ju inte en slump. Absolut, boxvinen och kvantitet gör det, men det gör också att det är lättare att förstå. Om jag inte kan vin så mycket så jobbar Nya världen mycket med att sätta ut en druvsort på etiketten. Vilket gör att då kan jag lära mig fem vita, fem röda och ta mig fram. Medans gamla världen sätter ut Bordeaux, de sätter ut Bourgogne, de sätter ut Chablis. Och då ska du veta vad det är i de här vinerna. Så det är mycket svårare på ett sätt. Vilket gjort att de här har blivit jättepublika. Och Sydafrika har verkligen fått en framgång. Och det har blivit jättestort. Alltså hur stort? Jättestort. Sydafrika är ju ett av de länderna som säljer mest på bolag. Jag tror att det är land nummer två. Varit land nummer ett väldigt länge. Så det är ju jättepoppis. Och nu har jag plockat ut lite godbitar och så ska vi lära oss mer då. Men som sagt, gjort vin i Sydafrika ungefär 350 år. Och tittar man på Sydafrika här så är det röda området som jag markerat ut. Det är Western Cape och det är där vi gör vin. Resten är för varmt helt enkelt. Men här kommer det briser från vattnet som kyler ner. Man kan odla på hög höjd så det blir ganska svalt. För vi vill ha en syre i vin och då måste vi ha lite svalare. Är det viktigt med temperaturen? För jag menar, badar man i Kapstaden så är det väldigt kallt i vattnet ofta. Så precis. Att det... Och då hjälper det och då gör det att vi får fortfarande en syra. För annars så blir det för varmt och då blir det bara frukt och bara alkohol i vinerna. Och vi vill ha en balans när vi gör vin. Så är det. Och så har jag med mig vin då som kommer från lite olika områden. Men egentligen allt vin i Sydafrika kommer faktiskt från det här området. Vilket är lite spännande. Kollar vi då på vin nummer ett som du ska få prova här tänkte jag nu. Spännande. Då har vi en druva som heter Sauvignon Blanc. Sauvignon Blanc är en känd druvsort från hela världen. Den här odlas överallt. Och det här är någonting som börjar komma. Sauvignon Blanc är en druva som odlas i svala klimat. Och därför odlar vi det längst kusten här ofta. Så det är en druva som Sydafrika har börjat ta åt sig nu och jobba kanske lite mer med. Men härligt. Jättegott. Och här har jag lagt fram lite smakgrejer som typ sparris. Och när vi pratar tomat så är det skälken på tomaten. Lite kiwi, finns också lime och krusbär. Väldigt gröna toner, nästan lite gräsigt kan man jättegott, hitta. Men friskt, fräscht. Friskt, jättefräscht. Går vi vidare till vin nummer två. Det här tycker jag egentligen är det vi ska dricka när vi dricker vitt från Sydafrika. För då kommer vi till en druvsort som heter Chenin Blanc. Men den har traditionellt i Sydafrika kallats för sten. Och det här är samma druvsort. Internationellt Chenin Blanc är mer känt. Helt annat. Här har vi lagt det på fat. Mer doft. Det har lagrats, ja. Ja, mer doft. Så den här är yngre också, eller? Ja, jag tror att den är lite yngre. Men framförallt så har den här då legat också på fat. Och då får den ju smak och mognad av det. Och den utsätts lite för luft, vilket blir en liten minioxidation. Men här har jag lagt fram då mer gul frukt, som gula plommon, stenfrukter, päron har vi lagt fram, nötter, vanilj som kommer från faten. Så här blir det här mer lite, kraftigt. Man ska säga, exklusivare. Prisskillnaden är ganska stor här. Och det här är ett av mina favoritviner. Och de jobbar ju annorlunda också. Men det är klart att det blir dyrare när vi lägger på fat också. Jättefint. Jättebra vin. Så det rekommenderar starkt. Sen kommer vi till en spännande druvsort som heter Pinotage. Nu går vi till de röda. Och Pinotage är Sydafrikas egna druvsort. De har alltså 1925 har de skapat den här druvsorten. Man har tagit två olika druvsorter, en känd druvsort som heter Pinot Noir och en druvsort som heter lika känd som heter Sansot. Och så har man kombinerat de här och skapat druvsorten Pinotage. Så den här hittar vi egentligen ingen annanstans än i Sydafrika. Det är spännande. Sen är det en druvsort som ibland kan vara svår att jobba med. Det blir ganska rökig, det blir ganska strävt, men man kan göra den väldigt bra också.
Här har jag lagt fram, du ser, cigarrer, peppar, självklart lite mörka mär med björnbär, men också kaffe. Gott, lite tuffare. Smakrikt. Ja. Mm. Det här ska vi ha mat till. Bra, det ska vi ha mat till. Och det kommer även till det här vinet. För att i Sydafrika, det här är en blend. Vi jobbar mycket med blend också. Vi blandar olika druvsorter. Så här har vi blandat det lite mot Bordeaux-hållet. För vi har två Bordeaux-druvor i. Men vi har också Syrah. Så man blandar lite olika druvsorter helt enkelt. Här har jag lagt fram något spännande. Jag har letat hemma så att det blev en rosa uggelpenna. Men jag tycker den här doftar pennväs. Och det hittar man ibland. Vad du menar. Är det trät eller blyertsen som du... Antagligen fatet och lite åldern. Men också de här druvsorterna. Absolut. Och man hittar ofta pennväs i Bordeaux. Det är en bra metafor. Ja, och det är ingen som kommer glömma det när jag har en rosa uggelpennan där. Men fortfarande frukt och så. Men båda de här vinerna, ganska kraftiga, behöver lite mat, lite mörk. Men är det inte det i Sydafrika också att det är kraftigt? Ja, det är dit, absolut. Va? Men odlar vi som sagt längs kusten där, då kan vi få som det första vinet Sauvignon Blanc. Mm. Eller kan vi också odla, det finns Pinot Noir, nu fanns det faktiskt nästan ingen på bolaget att hitta, så jag hade velat ta med mig. Men man kan få de här ljusa, enklare, lite friskare druvsorterna också. Och så har vi mousserande här, för vi får inte säga champagne, antar jag. Vi får inte säga champagne, exakt. Men vi får säga att den är gjord på champagnemetoden, alltså den traditionella metoden. Mm. Och i Sydafrika kallas det då metod Cap Classic. Ja, och det här är ett av mina favoritviner just från Sydafrika när det kommer till mousserande. Doftmässigt ganska smörigt. Det har legat på sin gästfällning länge, precis som när vi gör champagne. Mycket nötter. Mm, absolut. Och det här är också sånt vin som faktiskt, när det blir så här lite lagrat och lite fylligare, som funkar väldigt bra till mat. Vi glömmer ju mousserande. Så riktigt bra, prisvärda mousserande viner från Sydafrika. Och det här också är någonting som också är ganska klassiskt i Sydafrika. Nu kommer vi till starkvin. Det här är, kan man säga, alltså, ja, precis, eller till ostar. Mm. Man kan säga att det är en slags portvin. Vi får inte heller kalla det port. Men det är smakrikt, det är gjort på samma sätt som port. Vi jobbar med samma druvor och du känner att det blir kraftigt. Vi går till köket. Ja, det gör vi. Jag ska ta något, snå med mig två flaskor, ja, tänkte jag. Absolut. Och här fortsätter Jessica med halloumiresan. Det gör jag. Hur går det? Det går fantastiskt bra. Nu börjar den här härliga salladen bli klar. Och där har vi lagt upp tikka masalan och rårakan. Så det går strålande. Det ser strålande ut. Och vi ska göra ett vintest här, fått höra. Ja. Det låter ju fullständigt bli skräckslagen. Det är jobbigt, va? Ja. Mm. Ja, men nu tog jag de här två vita vinerna vi precis har provat. Och så har jag hällt upp dem i ett glas ett och glas två. Och så har du vinerna framför dig nu. Det här var det första vinet vi provade borta som var lite sparris och de tonerna. Och det här var det som var lite mer fat. Så tänkte så jag se om jag du kan hitta och se om vilket som var vilket. Jessica kan hjälpa till också. Du har också fått dem blinta. Du har hört i alla fall vad vi har pratat om, eller hur? Men det här är svårt, och i direkt sändning, du. Ja, det är svårt. Mm. Eller ska man ta det? Jo, men jag tror jag... Vad känner du då? Jag känner att den här dyrare som jag gillade lite mer kraftfulla är tvåan. Och Sauvignon Blanc är ettan, den friskare. Snyggt jobbat! Det här var inte riggat. Riktigt bra. Det här var helt genomsvettig. Och jag tänkte att jag gör det jobbigt också, för jag tänker nu kommer du tro att jag byter plats på dem. Och så gör jag inte det i alla fall. Tack, Maja. Snyggt jobbat. Men du lärde dig oss något. Ja, det gjorde jag, och inte minst jag.